Ett tillfälle i vardagen där man verkligen har nytta av att kunna huvudräkning, det är när man snabbt vill räkna ut hur många procent någonting är av till exempel en summa i en affär kanske, där det är rea på någonting. Då är det här vanligt, det kan vara 30% rea, 30% av 400 kronor kanske man vill kunna räkna ut då. Och då är det ofta bra att ta vägen via 10%, för det är ganska lätt. 10% av 400 kronor, det är ju en tiondel av 400, alltså 40 kronor. Och vet vi att 10% är 40 kronor, då borde ju 30% vara 3 gånger så mycket. Alltså 3 gånger 40 kronor. Och det är ju 120 kronor. Så 30% av 400 kronor är 120 kronor.